Hej och välkommen till Kläppen idag. Idag befinner vi oss i Strömstad och det är ju helt otroligt varmt. Tony Haugen. Väldigt varmt och skönt kan jag säga. Vi har haft nästan 30 grader här och det är första stoppet på fikaturnén. Vad händer då? Ja, det bjuds på fika helt enkelt. Goda gifflar från Pågen så hela kalaset. Kaffe från Cafego. Helt suveränt. Vad händer sen då, Elinor? Ja, vi ska vidare ner till Grebbestad. Sen fortsätter vi längs västkusten. Sen över till Öland och sen tillbaka till fastlandet. Så vi är borta nu i 3 veckor. Så alltså vecka 27, 28, 29. Ni hittar hela programmet här på webben, vart stoppen är någonstans. Och kom förbi, snacka lite skidåkning med oss. Visst kan man vinna skidresor också, Tony? Jajamän, weekends. Helt suveränt här på, är det 5? Trekamp? Det är trekamp. Trekamp, ja. Det gäller att hålla koll på bollarna som sagt var. Hjärtligt välkomna till fikaturnén och Kläppen Ski Resort.